6302, break nice, står det her, så har vi A. Da har vi 400, multiplisere med 1,5, opphøyd til 2. Og ni kan rekne den her uten miniregnere, og ni kan redan direkte at 1,5 opphøyd til 2 er 2,25. Hvorfor det? Hvorfor at 15 multiplisere med 15 er 225. Og vi har 2 decimaler da. Da har vi 4 der. Så 225 ganger 4 kan ni skrive her 2,25 multiplisere med 4. 100 da, om ni vil. Så har vi 2 nollor der. Sen 20. Sen 10. 9 der da. 8 pluss 1. Så har ni 2 decimaler. Det ska vara 900. B. Så har vi 1000. Multiplicerar med 0,8 upphöjt till 2. Ni kan räkna även den här med utan miniräknare. Så har vi 1000. Multiplicerar med 8 gånger 8 är 64. Med 2 decimaler blir det 0,64. Flyttar vi kammatecken 3 gånger. Det ska vara 640.